Kanal 5 och Kanal 11 bjuder på en härlig premiärvecka. Jag har förstått att ni har gått igenom ett litet helvete. Och vi skulle gärna vilja hjälpa er. Sofias änglar. Duschhandduk. Har du sett något liknande tidigare? Jakten på storsäljaren. Kolla in det här jävla havet av pannkakor. United States of Cakes. Drama! Finns tillfället av 60-tv så kommer jag ta det. Och Ex on the Beach. Missa inte alla premiärer i Kanal 11 och i Kanal 5.